Och de kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått. Nummer 2 Nias Donatello öppnar bra. Här kommer nummer 3 Global Unknown. Utifrån 8 Happy Few som tas lugnt här inledningsvis. 3 Global Unknown i ledningen följt av nummer 2 Nias Donatello. Sedan har vi längre ner där på innerspår nummer 7 Queen Neo. Är ett Moons Lille Olle. Samtidigt som de kommer upp här strax till 500 meters passeringen så är det press här i andra spår från 6 Massive Attack utvändigt. Vi kommer till halvvarvet på en 15 blankt. Andra par utvändigt till 5 Go Go Girl. Sedan har vi andra spår nummer 8 Happy Few invändigt, 1 Moons Lille Olle följt av nummer 9 Titon York. Sedan i andra spår nummer 10 Kailua Boko. Där är 11 Lill-Marie kom som sista i andra spår. Sedan har vi sist invändigt 12 The Face av Joker. Samtidigt som 3 Global Unknown är på väg upp här till 1000 meter. Attacken kommer då från 5 Go Go Girl. Upp till 1000 meter på en 17,5. 5 Go Go Girl är på gång i spåren. På väg att runda sig fram utvändigt ledande 3 Global Unknown 1500 meter från mål så landar Go Go Girl utvändigt. Det är nummer 2 Nias Donatello som är i rygg på ledaren. Sedan är det 6 Massive Attack. Där i andra spår 8 Happy Few följt av 10 Kailua Boko. Men just nu så leder och bestämmer Max Karlsson bakom 3 Global Unknown där framme i täten med utvändiga nummer 5 A Go Go Girl. Strax bara varvet till mål. Vi har där bakom ledaren 2 Nias Donatello i par med 6 Massive Attack. Sedan är nummer 7 Queen Neo i par med 8 Happy Few. Fjärde par 1 Moons Lille Olle med 10 Kailua Boko på utsidan. Ut här på den sista bortre långsidan. 3 Global Unknown leder och anför följt av nummer 5 Go Go Girl på utsidan. I andra spår 6 Massive Attack. De är ute på långsidan här. Attacken kommer då från 8 Happy Few via spåren. Som går bra där ute i spåren just nu. Nummer 8 Happy Few är på väg att runda fram till 3 Global Unknown. Så ser det ut här. In i slutsvängen. Full attack också nerifrån kön från nummer 1. Moons Lille Olle. Rygg på ledaren fortsatt för 2 Nias Donatello. På väg ut ur den sista svängen så rycker nummer 3 Global Unknown undan. Har en klar ledning här vid upploppets början följt av Nias Donatello som är tvåa. Happy Few är trea. Moons Lille Olle kommer i fjärde men in på upploppet så är det grepp där in med så galoppera nummer 3 Global Unknown. Då är det Nias Donatello, Happy Few, ett Moons Lille Olle. De kommer här sista biten in mot mål och det är nummer 8 Happy Few.